Det var förra året som Bao utsågs till världens längsta man av Guinness rekordbok. Han fick då resa världen runt, men nu är han tillbaka igen och försörjer sig som herde. Giftermålet skedde enligt traditionell mongolisk sed och gästerna bjöds på lamm och ost. Den 29-åriga hustrun är bara 1,68 lång och hälften så gammal som sin man. Paret gifte sig officiellt redan i mars, men ville också enligt mongolisk tradition genomföra den 6 timmar långa ceremonin.